Viharya. För två tal A och B gäller att A minus B är lika med 5. Och sen A upphöjt till 2 minus B upphöjt till 2 är lika med 195. Bestäm summan av A och B, alltså A plus B. Jo, vad kan man göra då? Det ni kan göra är att ni kan faktorisera den här på något sätt. Okej, den här är ju en konjugatregeln. Omvänt då, A plus B och sen A minus B är lika med 195. Den kan ni göra. Och den här hela är ju 5. Som jag skriver om den så har jag A plus B i parentes multiplicerat med 5. Här kommer därifrån. Är lika med 195. Och då kan jag dividera båda med 5. Så att jag har A plus B är lika med, då blir det 15, så har vi 3 och sen har vi 3, nej 4 där. Så är det 45 genom 5, är det 9. Så har vi A plus B, alltså summan av A och B är ju 39.